det här har börjat rulla igång igen nu. Ja, det har det gjort, så det är riktigt kul nu efter pandemin och ett par tråkiga år här. Så nu ser den att nu börjar intresse att vara på topp igen. Vad har du för någon bil med den här gången? Idag har jag en Cadillac 55 som jag har med, en originalare då. Sen håller jag väl på att bygga på en Charger 69 också. Håller på att göra i ordning. Jag har väl haft den i 8 år, men förhoppningen är att den kommer ut nästa år då. Det är mycket fina bilar ute nu. Ja, det är det. Väldigt mycket fina bilar. Och det ser det blir bättre och bättre skick på dem för varje år också. Så det är kul. Kalla var det att de kanske har fått vara inne mycket nu, så det är ännu bättre skick nu. Ja, jag tror det. Vilken fin kärra vi har bakom dig här. Tack så mycket. Vad säger du? Vad är det, picknick och lite sådär? Det är ju trevligt att komma ut lite grann nu. Jag har ju varit hemma några år nu när det har varit pandemi och allting. Berätta lite om det här. Den här stora saken. Ja, bilen, det är ju min fars bil då, som jag har lånat. Han använder den inte så mycket själv då, men Chevrolet 57 Bel Air, en klassiker. Och gränsen till svårparkerad. Ja, och sen är det ju muskelserbo också, så man får ju ta i lite grann när man ska svänga in, som sagt. Så att... Jag ser det på armarna på det. Ja, ja, självklart. Ja, det är en Björkli Sabre 65. Hur länge har du haft den? Jag blir fjärde sommar nu då, så 3 år då, drygt. Och jag köpte den på Ingmars USA-bilar. Som ett äldre par har haft i 22 år då. Mycket skruvande under de här rollerna då? Inte något, bara håller och går. Den här blåa bilen här bakom där har du åkt en hel del i? Många mil har blivit, många mil. Vad är det som är så speciellt att åka en sån? Man glider, sakta och lugnt och fint och stilla. Sitter skönt? Att man gör. Och varmt. Solen i ansiktet, solen i huvudet. Gott. Gott. Där är din Oldsmobil här. Jajamän. Vad länge har du haft den? 3 år nu, tror jag. Vad har du gjort på den? Inte med. Han var så i stort sett när jag köpt den. Han var lite lackerad på sidan där. Så ja, terje. Annars då, är du ute och åker mycket eller? Ja, det är inte så gör mycket. Det är väl när jag träffar då och då Freja och det här. Och så. Jag tar nog med så mycket. Men svart bil är speciellt, tycker jag. Ja, det är det. Det kan jag inte tänka mig. En annan färg. Har du haft något mer förut? Nej, jag har åkt 2D förut. Du bytte till bil? Ja. Är det du som har den här? En Sunbeam? Ja, det är en Sunbeam. En engelsk bil. Den är inte märkesmärkt vanligt att se för en annan. Ja, men jag tror det var rätt vanligt på 60- och 70-talet egentligen, folkhemsbil. Saabana sålde det här nya. Okej, jag tänker lite grann på James Bond när jag ser en sån här. Ja, det var i första James Bond-filmen hade han ju en sån här, i Dr. No. Är det bra drag under huvudet på en sån här? Nej, det är väl inte. Det är ju en 1725 kubiks motor. Men det är överväxel och så jag hänger med. Hur länge har du haft den här? 8-9 år, tror jag. Vad har du gjort med då? I stort sett ingenting. Bara åkt? Ja, nej, jag har ju reparerat lite då, men jag har inte renoverat någonting, utan jag har bara reparerat. Riktigt liten goding där. Ja, tack. Det är en Cadillac 62 som jag köpte 2019. Det är på Skattjärns bilförsäljning, vi får göra reklam. Jag har aldrig haft något sånt där förut, utan jag... Det var väl 50-årskris som kärringen säger. Ja, men jag vet ju att du gillar lite större bilar och sådär, men första amerikanaren? Ja, det är första. Hur är det då? Ja, det är bra. Det ska vara 4 dörrar så ingen får plats med mer folk. Det är viktigt. Ja, den är ju stor så kan ni inte gå upp in i baksätet och bryta ihjäl sig. Så. Ut och krusa lite? Och... Ja, det är jag åker ut på helger och spelar lite hög musik och dricker lite pilsner. Världsklass. Ja, det är det. Berätta om den här bilen. Ja, den är ju byggd i Finland. 10, var klar 12. Vi har karaktärer på firman här. Bilderna här på dem. Det är de som har byggt dem. Så, förra ägaren satt väl i fängelsen längst bak. Okej, okay, men kan en åka in iväg med den här så bor den i den här? Ja, då, det fungerar ju bra. Och du kan ta taket och lägga i... husvagnen. Mm. Vi går framåt här mot bilen, här gör vi. Så följer du med här så ska vi se här fina grejer. Ja, det är ju en custom då. Jag vet inte om de har döda kärringen där.
Vad är det för att märka på? En Oldsmobil är det. Så. Okej, hur länge, hur mycket jobb har ni gjort med den här då? Det är nog 6000 timmar tror jag de har gjort på den här. Det är ju inte jag själv som har gjort någonting på den då, utan den har inte varit nedanför Rättvik förut. Utan den har gått upp i Norrland då. Jag gillar ju färgen på den också. Ja, väldigt fin. Kombinationen är bra. Det är han. Faktiskt, ja. Motor är ju lite nyare då, men annars är det trumbromsar, hysteriska. Så är lite priser också? Ja, men inte i Robertsfors där förra ägarna var. De fick inget pris. Var på hemmaplan. Då är det väl så. V8-shoppen, hur ser det ut där nu för tiden? Jo då, det är full fart. Det är ganska så likt så det är, men det jag börjar på att vända tillbaka nu då, efter pandemitider och sådär. Så nu börjar det på att bli full fart. Ja. Är det samma typer av bilar eller är det förändras? Eller går det i trender? Ja, det vi ser mer utav är att vi får mer och mer gamla bilar på verkstaden. Och det är ju en trend som har ändrat sig ganska mycket mot hur det var förr. Det är många som lämnar in och inte renoverar själv i samma utsträckning som det var tidigare. Du har ju hållit på med detta länge. Får du ibland, gillar du ett märke något år och sen gillar du ett annat? Är det så för dig eller? Ja, nej, jag är allätare. Jag ser både för- och nackdelar med alla märkena. Alla har ju sina godbitar naturligtvis, så är det ju. Någon favorit då? Ja, det är både Ford och Cheva och Chrysler. Och det kan jag inte säga riktigt. Det är roligt igen på. Det är mycket bilar som är klassiker och speciella. Och då får ju de liksom sin egen identitet, om man säger vad. Så är det. Ja. Alla bilar? Ja, fast amerikanska är ju helst vara naturligtvis. Ja. Och den här bilen här, det är 700 hästar, sägs det. Hur har det gått till? Ja, det är en strokad 350-motor. Så det är 383 kubiktummen igen nu. Och så är det en kompressor från MSD. Är det? Hur är den här strokad? Ja, det är bytt vev. Är det? Så kammen är ju ganska mild, så han går inte varm i motorn heller, så går ju han in i stan utan kokar och sådär. Alltså det är bra åkbil. 700 hästar, är det många som jag hörde på fältet? Det tror jag inte. Det finns nog kanske några till, men inte många. Det ser lite roligt ut med den här löcken. Ja, det är ju som måste ju ha ett luftfilter på bilen. Och så är det en modern växellåda, 700 automat. Tvåkretsbromsar och fribromsar och sånt där. Och en 9-tums axel bak. Mycket specialgjort. Ja, mycket hembygge. Vad väger han? Han väger runt 2000. Vad fort har du kört med han då? 110. Det går nästan lite att stoppa då. Ja, då på motorvägen. Två här Oldsmobil. Bröderna Oldsmobil, varför kör ni Oldsmobil? Ja, det är fina, vet du. En åker gott. Ja, det är ju en härlig 50-talsbil med härlig design, och årsmodell 58 är ju lite speciell i sig, för då var det ju GMs 50-årsjubileum, så det var lite mer påkastade med krom och sådär, och god åkbil om man säger så. Det är ju all utrustning, det är styrservo, bromsservo, elsäte, elrutor, allting, så att det är en god åkbil. Lägger ni mycket tid på det här? Ja, det gör det väl, men Per Åke här, han håller på heltid med bilar. Jag tycker det är godare att åka, ja. Ja, du tycker om att skruva och alltihopa? Ja, det är väl kul så sett, men det är ju alltid skruvning med en gammal 50-talsbil. Det är ju alltid något att göra och sådär. Så att, nej då, men det var roligt i sina stunder och tvärsom i andra stunder att det krånglar. Så att, nej men det är en bra hobby. Den här gröna färgen är lite ovanlig. Han var häftig tycker jag. Ja, Oldsmobile hade ju några kulörer som var metallic det år. Och den här heter Jade Mist då, så det var en grön metallic. Så att, ja, lite god kulör. Varning för fickparkering. Ja, den här vill man inte gärna in med i smeten. Och inte längst fram på uppsparkeringen heller riktigt. Så att. Nej, då får du ställa sig en bit ifrån. Och den här bilen som du har, den har vi sett förut här i Glimt TV. Vad långt har du kommit på den? Nu är han färdig. Nu är han färdig. Fick han sen en ny motor här i förfjol, så nu är allting klart. Det var någon gång vi var utanför V8-shoppen och träffade dig där, och satt på en låda i bilen. Ja, inredningen var inte riktigt färdig då, men nu är allt klart för att sitta i. Så. Vad har du gjort med den då? Allt. Laga rost, lackera, byt inredning, motor, låda. Ja, allt. Du är nöjd? Supernöjd.
den här bilen, vad berätta om den? Ja, det är en Lincoln Continental 68. Jag köpte den för ett par år sedan. Det var en som kallar sig för maskinisten i Hudiksvall. Han grejer med den här bilen, så han var lite sponsrad den här bilen med polering och DB-akuten byggde ljud in och ja, satte på fälgröda och de höll på att greja lite. Så han var utställd till en skiva då, och meningar då. Och sen de här dörrar, de kallar för självmordsdörrar, det går åt det här eller? Ja, precis, ja, stämmer det. Det är inte så vanligt? Nej, det är inte jättevanligt. Det finns ju någon då, men det är ganska unikt. Det var någon som påstod att Kennedy blev satt så när han blev sköten, va? Ja, det stämmer det. Det var en cab där. En 63 eller någonting tror jag var. Ja. Och sköt honom. Vad är det du har där bak i skuffen? Ja, det är pumper och en lufttank till luftfjädringar. Och sen ser du nivåreglering på den här. Så det går ju, ja, en autostyrd. Så han ställer sig i köläge. Sen kan du ställa om den jämt allt möjligt. Med datorn och... Du gör det inifrån bilen eller? Ja, jag köpte en dator in i nu då, så jag kan justera allting och kan göra. 5,90 lång, 2,7 ton. Jajamän, det stämmer det. Den här kör den inte på gropiga vägar? Nej, helst inte. Men det går det, jag går då. Men det vill jag inte.